Nu ska vi prata om påskpynt. Ja, och jag vill bara börja... Ja, välkommen. Hej. Ni fick en fråga om fjädrarna, hörde jag förut. Ja. Och jag vill bara reda ut ordentligt när jag står här för troningen. Och det är köttindustrin kalkoner. Så att när kalkonen är slaktad för köttindustrin så använder man fjädrarna sen och färgar in och använder till påskris. Just så att det är så det går till. Så att det är inga fåglar som har blivit dödade för att bli påskpynt, utan det är från och det är inte köttet. Heller plockat från levande, det, vet jag, det tänker man ju på med dun. Så det är redan döda, så att, för att förtydliga det. Sen får man ta ställning själv, men så ligger det till. Ja, men det var bra tycker jag. Bra att du sa det ändå. Johan Pettersson från Floristkompaniet, visst heter det så? Eller? Så heter det, ja. Floristkompaniet, som är här från påskpynta med reko. Fjädrar. Precis. Men om man inte tycker om fjädrar och är lite anti dem, så är det levande blommor vi snackar om. Men de tycker vi inte lika synd om, som sagt. Men man kan göra ett påskris utan fjädrar. Visst är det smidigt och smart? Kolla, vad fint! Så det är små glasrör som man kan sätta ner blommor i. Får jag kalla dig för uppfinna, Johan? Ja, men det kan du göra. Så det här är det djurvänliga påskriset. Men alltså det där var ju det har jag aldrig sett förut, Johan. Nej. Jätterolig idé. Mm. Och så kan man ju fylla på och ändra färger under hela påskhelgen. Men gud vad bra idé. Ja. Var hittar man såna här små blubbar som du har satt där? Nej, men såna små rör kan man hitta på, jag menar, i blomsteraffärer eller hobbybutiker, pysselbutiker eller... Det är provrör egentligen från läkemedelsindustrin som florister har blivit smarta att börja använda. Så, att det, så det finns säkert någon liten forskare som kan börja pimpa hemma med sina grejer också. Ja, fint, kul. Man behöver inte vara forskare för att pynta på sånt här fint sätt. Johan, det här är bara liksom ett litet smakprov på vad du lassar in till oss vid 9:15. Om du skulle sätta en rubrik på vad du vill lära oss idag. Vad skulle den vara? Ja, men frossa i färg och gärna gult, för det vill vi inte komma ifrån. Så bara frossa i gult och frossa i mycket till påsk, tycker jag. Mm. Har du och Tilde Paula Eby pratat om hennes klädsel innan den här dagen? Apropå... Nej, det har vi inte, men det är ju fantastiskt. Men Johan tyckte att den var fin. Ja, men det är det ju. Ja, det är väldigt påskigt. Jag trodde att det var någon sån här lag på att vi skulle klä oss i typ som påskgula människor. Ja, det är det. Nyhetsmorgonlagen. Ja. Kan inte du den? Nej. Måste jobba här i 2 decennier för att kunna den. Kommer snart. Och den här måste jag bara visa, innan vi går vidare, måste jag bara visa den här. Den är så fantastisk. Ja. Det är Peters favorittulpan. Det ser ut som trasiga jeans. Liksom. Mm. Vad heter den? Queensland heter den där. Den är jättesnygg och väldigt hållbar. Vad kul. Håller jättelänge. Hur länge då? Nej, men den är riktigt snygg i 10 dagar. Det är perfekt. Så den är Mer om allt annat av Johan 9:15. Tack så länge, Johan. Ja, men tack själv. Jag pimpar på här. Pimpar på där uppe. Och vi ska upp till Soraya för att höra morgonens rubriker. Själva. Nu ska vi lära oss andra saker. Ja, det ska vi verkligen göra. Fjädrar en mamma. Där. Mixade till det lite. Trodde du inte va? Nej. Hej Johan. Hej. Välkommen hit. Vi har ju stått här i din påskprakt tidigare. Nu tänkte vi lyssna till dig vad vi kan göra inför påsken för att göra det lite finare hemma. Det låter bra då. Ja. Berätta vad du håller på med just nu. Ja, men jag gör något ganska överdådigt och helt fantastiskt tycker jag. Ja, jag håller med. Det är kul när det blir lite too much när man är i tv tycker jag. Så jag frossade på och gör en rejäl bukett. Ja. Men något som man inte tänker på det är att man kan ju ha sina påskfjädrar i buketterna. Så även om man bara har en bunt med 10 tulpaner man har köpt så kan man faktiskt ha lite fjädrar i. Det tycker jag är jättesnyggt. Just. Sen kan man ju gå liksom hela vägen och verkligen stoppa i. Kan du inte lyfta upp den lite där för att se hur du håller och när du binder? Sådär, kolla. Allt ligger i en spiral. Just det, Och det måste man göra, annars går skälkarna av när man binder ihop det sen. Så att, men det här är ju väldigt överkurs. Jag vet det, här men ändå blir alltid så nyfiken. Det är kul att se hur det går till. Man ser oftast bara ovanifrån när ni står och gör det. Ja, och det går väldigt snabbt när en florist binder en bukett. Så att man hänger inte med i svängarna riktigt. Men allt är i en spiral. Så att det är ingen aning om att man måste göra så. För, ligger de kors och tvärs och sen med ett snöre är det bara... knakade till så går hälften av skälkarna av och så får man ingen form på buketten. Så det här är jätteviktigt. Ja. Så när man utbildar sig till florist då står alla och trälar med det här i ett halvår innan man får till det. Så det är lite kul. Ja, det är ingen idé om man försöker den stå där. Men det där är den överdådiga buketten. Ja. Om vi ska plocka ner det på en lite mer
mänsklig nivå. Ja. Vad rekommenderar du oss att tänka kring? Men den vanligaste blomman som man tänker på när det gäller påsk, förutom tulpaner som är vårblomma, det är påskliljor. Mm. De heter ju till och med påsk i namnet. Och påskliljor, det är en grupp av växter som heter narcisser. Så det är många sorters snittblommor, så narcisser. Och det finns en narcissistisk, är ju ett roligt ord när man är sådär självgod och egenkär och sådär. Och den har fått, den grekiska guden har döpt den här blomman, så att det är lite roligt. Så det är den här ståtliga, självgoda blomman som ska vara sådär ståtlig och snygg och bara tycka om sig själv. Så att det tycker jag är lite kul. Mm. Kuriosa. Så det här är till exempel en påsklilja som heter Haiti, som har lite sådär orange inuti sig. Det var fint faktiskt. Ja, jättevackert. Mm. Och det här är också samma släktingar, den här vitgula. Jaha, jag tänker nästan är det på där en påsklilja? Ja, men det tillhör samma släkten. Mm. Det här ser nästan ut som ett ägg tycker jag som man har knäckt. För det är så här vita och sen den här orange. Ägggulan. Och sen de här vita som tassetter som man vanligtvis har till jul. De är också samma släkten. Och den här dubbla gula är också en påsklilja. Det finns jättemånga olika. Men hur jobbar du med de här liljorna? Jobbar du med dem som smågodis tillsammans eller en och en? Alltså, eller? Jag tycker de här är väldigt fina i sig själva. Så antingen köper man dem som kruka eller som snittblomma. Okay. Och de är finast för sig själva. Mm. De är så sin egen läckra. Lilla liksom. De är som en ädel juvel. Liksom. Men du, om man köper den i kruka, hur länge håller den då? Det går ganska snabbt. De här blommorna har inte så bra hållbarhet. Nej. Så att på kruka så när den börjar slå ut så efter 4-5-6 dagar så går det tillbaka igen. Om man har det varmt inne. Så att de är för stunden. Och samma med snittblomman då? Den håller inte heller så länge? Nej, fast man kan ha den ganska länge, men först är den ju bara som en knoppig liten nöt. Hur ska man köpa den? Hur ska den se ut när jag köper den? Riktigt knoppig tycker jag, för då hinner man njuta av dem länge. Ja. Mm. Sen självklart ska man ha fint på kvällen så ska man ju köpa så det visar färg. Så ska man ställa dem i kallt vatten? Kallt vatten, snittar när man kommer hem? Det ska man göra. Och sen avger de en liten vätska som inte andra blommor tycker om. Så det är därför jag inte brukar blanda dem. Så att om man snittar av dem så rinner det ut en slags saft från dem som gör att andra blommor kan må dåligt. Så att det är därför som man ska egentligen bara ha dem för sig själva i en glas. Därav! Så det finns nytt. Ja, kanske. Eller hur? Den kan bara vara själv. Ja. Sen är det så här, påsken är ju väldigt sen i år. Ja. Extremt sen. Förra året så var det ju snö och mars. Nu är det ju snö i en del av Sverige ändå. Men nu är det ju 2 veckor till maj, sa du förut till mig. Ja. Man blir helt chockad. Ja. Liljekonvaljerna kommer snart. Så nu tycker jag att man kan ha den som påskblomma i år när det är så sen påsk. Liljekonvalj, gud vad fint. Det går att köpa så här i kruka och så blommar de ut i vitt till påsken nu här. Fantastiska. Men det här är ju din grej lite grann, eller hur? Du har köpt den i vanlig kruka eller du har tagit och sen den jag kruka, slagit in den i gamla notbladar. Jag tycker det är jättevackert att slå in det så. Det är jättefint. Men jag vet att du sa att du köper så här gamla böcker ibland bara för att kunna slå in dina krukor. Det är jätteenkelt. Man kan säga att Johan, han har det. Ja, det har han verkligen. Åh, förlåt. Jag har varit helt inne i det här. Nu ska jag hem och påskpyssla. Johan, han har det. Gud, jag var inte alls där. Förlåt, inte Peter. Inte jag heller. Åh, vi är så dåliga på att förstå Peters skämt. Ja. Eller så är Peter som är dålig på skämt. Det är ingen som vet. Det är ingen som vet, men det var ganska kul. Ja, tack så mycket. Ja. Tack snälla, kul Johan, för inspirationen. Ja. Och vi kan väl säga det, imorgon blir det faktiskt påskdäckare med Hans Rosenfeldt och Camilla Grebe. Och så kommer doktor Mikael. Det blir någonting extra. Ha det bra. Hej då. Missa inte efter 10.